följande intervall. Först med ord och sedan med symboler. Så vi har, det här är med ord. Så x är större än noll. Det betyder vi har x är större än noll. Därför det är ihålig. Och den här nu då, b, så har vi x är mindre än eller lika med tre. Därför att det är ifylld den där punkten här. Det är ifylld. Så har vi, det betyder x är mindre än eller lika med 3. Och här är det två intervall. Så är det x är mellan 0,3 och 0,6. Det betyder att de ingår inte i lösningen eller intervallet. Man kan skriva så här också. X är större än men mindre än större än 0,3. Oj. 0,3. Men mindre än 0,6 kan man skriva det också. Här är det, så har vi x är mindre än, det är ju mellan negativ 3 och negativ 2. Så det måste vara negativ 2,5. Alltså x är mindre än negativ 2,5.